kvällens jakt och fiske återvänder Ola till Härjedalen för att jaga tjäder tillsammans med jägarna Daniel och Per Ragnar och deras trädskällare. Jag är så nära, ändå säger den inte. Medan William åker till en sjö i Sörmland för att spinnfiska efter gädda och gös tillsammans med trummisen Anders i Weeping Willows. Oj, ja, det känns det. Känns väldigt gädda. Det är tidig morgon vid Vånkärnsberget norr om Sveg. Jag ska ut på träskällarjakt tillsammans med Daniel och Per Ragnar och deras hundar. Jag måste bara kolla om det nappar i kom först. Halloj! Tjena, god morgon. Morgon. Hur går det med fiskelyckan? Det gick ingen bra alls, jag fick ingenting. Det var väl fel spinnare eller för mycket vind eller så var det jag som inte var någon bra på det. Och ändå var du vaken så tidigt och var ute. Ja, först upp var jag i alla fall. Ja. Jaha, hur har vi lagt upp det här nu då? Vi ska börja med min hund, tänkte vi. Nu direkt på morgon. Ja. Så kör vi på Ragnars eftermiddag. Vi kör igång direkt här och kommer igång och blir varm. Ja, det gör vi. Ja, vi drar. Ja, gärna det. För några veckor sedan var jag på björnjakt i den här trakten. Då såg jag hur mycket fågel som helst. Så det är klart att förväntningarna är något uppskruvade. Här vid finspetsen, vad heter han? Uro. Uro, ja. Tetra urogallus är ju tjäder på latin, så det var passande med uro. Se där, ja. Perfekt. Det är inte bara vi som är sugna. Nej, jag tror inte. Nu drar vi ur och vi ser. Väntar vi lite här och så pejlar vi av läget och ser vad som händer innan vi går vidare. Ja, så att inte vi går på och stöter något. Precis, att han får en chans att söka av närområdet. Mm. Vad är det som är tjusningen med träskällarjakten som du tycker? Den största tjusningen är väl det att friheten egentligen. Att du kan ta din hund och det är mycket ensam jakt. Du menar att det var bättre om inte jag var här nu? Nej, så skulle man kunna säga. Ja. Jag får förklara det. Nej, men det är väl just det här att det är inte ett helt företag när man ska jaga med träskällar. Utan du kan skjuta någonting och sen... Så lägger du dig i ryggsäcken och så kan du jaga vidare. Mm. Nu kommer Uro tillbaka en vända. Nu kan vi röra oss lite framåt. Ja visst, jag hakar på, ja. När Uro precis har börjat skälla här borta så är fågeln som mest uppmärksam. För precis innan satt han och allt var lugnt och sen kommer en hund och börjar skälla. Då blir de lite uppstressade, lite nervösa. Och hur känsligare att få bli stötta då. Så det är bättre om man får stå och skälla en stund och fågeln blir lugnare. För då är det lättare att smyga sig på. Eller lätt blir det ju inte, men det kan bli något lättare i alla fall. Så ska jag sätta på min ansiktsmask och ett par handskar då, så man inte... De här vita händerna, de här vita ansiktet syns ju mycket. Jag ska vänta en stund till med. Man hör ju nu att han är inte riktigt lika intensiteten i skallen. Det kan vara mycket värre om man är helt säker på att han ser fågeln. Ja. Men det är fortfarande inte osäkert på något sätt. Utan... Ja, nej. Det är en fågel där, men hade han sett den så hade han blivit ännu mer intensiv, eller? Precis. Märker du skillnad på orre och tjäder? Skällar någon annorlunda på det eller? Det man kan märka är väl att om det är en stor tjädertupp som skärnäbb så kan den bli lite grövre i skallet. Men annars är det svårt att höra någon skillnad. När man säger skärnäbb, vad menar man då? Tjädertuppen skär helt enkelt näbben. Han gnider näbben så att det låter. Det hörs väldigt tydligt. Vi skulle höra det här från honom. Ja.
Han gör det när han är irriterad. Ja. Jag smyger mig lite sakta framåt då. Gör det. Det är ganska öppet här nu, så det finns inte så himla mycket skydd. Men jag ska använda det som finns i alla fall. Och så går jag så rakt som möjligt emot hunden och trädet där fågeln sitter. Så jag inte flyttar mig så mycket sida, för det uppmärksammar fågeln mycket lättare. Om det nu är en fågel, jag vill säga. Jäkligt spännande. Jävlar, bara så sent när den sitter. Det är härligt med sina jakt när man jagar med hund och man hör en stor skälla. Det är bland det mest häftiga jakt man kan vara med om. Ibland är det en älg och nästa gång är det en fågel. Sen kanske ett vildsvin. Men det är lite samma känsla. Skälla upp längs den stora tallstammen där, men det är väldigt, väldigt tätt där. Fullt med grenar i vägen. Jag får smyga fram lite till. Man är rädd och skrämd nu, kan jag säga. Jag är så nära, ändå säger den inte. Det var inte lätt än. Nu är jag kanske 18-20 meter från trädet. Jag ser ingenting. Kanske en björn som ligger där framme bakom en stubbe, så kommer jag krypandes på knäna med hagelpass. Nu är ur och slutar skälla här, men jag ska ta en titt i alla fall och se om jag som sitter här eller inte. Där har vi den lilla gynnan, det är en liten ekorre som sitter där. Och den han skällde på. Daniel sa att det kan vara en ekorre också. Och det var det. Det är som på julafton i Musse Piggs julgran, det är fullt med ekorrar. Var det uppvärmning? Det var uppvärmning på ekorre. Det var en ekorre? Ja, han sitter där. Sitter uppe på högra sidan där. Ja. Vätskrämd. Jag sitter där. Där har du. Hur känns det? Det känns riktigt tungt faktiskt. Oj. Vill du vinna en kylsval eller en frys, så ska du svara rätt på den här frågan. Vilken hund anses lämplig för fågeljakt? Labrador, tax eller greyhound? Tror du att det är labrador, så ringer du 099 305 11. Tror du att det är tax, ringer du 099 305 12. Och tror du att det är greyhound, så ringer du 099 305 13. Att det är helt annat skall nu. Med ekorren förut, det var lite så här tomt, och när jag kom nära då la han nästan av, så det var väl det att han visste att det var förbjudet när jag kom nära. Ja, precis. Men det är bättre drag nu. Ja, det är en helt annat tryck i skallet framförallt. Ja, vi knatar på. Får jag ett försök till eller? Ja, absolut. Tack. De här ekorrförsöken kan inte... Det får inte gällas. Nej. Någonting har Uro fått vittring av och skälla på. Men det här skallet gör oss lite förvirrade, så vi är inte helt säkra på att det är fågel. Det kan ju vara ekorre igen, eller en mår den skälla på. Det är faktiskt inte helt ovanligt.
Det är fullt med hjärpar här. De far runt åt alla håll här. Och när Euro börjar skälla på dem så sticker de iväg och sätter sig bara en liten bit bort. Och så skäller han lite på dem igen och så far de runt. Så det blir inget klokt av det. Så det blir ingen klok i ståndskall. De sitter inte ordentligt. Det kan ju sitta kedjor och orre här också. Då, men det, vi ska försöka byta område tror jag. Ja, absolut. Sen vi kommer ifrån de här hjärparna. Det låter som en god idé. Ja. Så ska vi hitta en kedja eller en orre istället. Ja. Jakten slitar hårt på hunden, så när vi ska jaga nästa område låter vi ur och vila och så släpper vi Per Ragnars hund. Per Ragnar, är det okej att jag kallar dig för Peppe istället? Det går väldigt bra. Bra, annars kommer jag glömma bort det där. Vi kör på Peppe. Ja. Vad heter hunden? Han heter Sack. Ja, och då är det Norrbottens spets. Jajamän. Så vi byter hund och så ska vi byta terräng, va? Ja. Lite mer skog här. Gå mer ner i granskogen och ner mot ett myrområde. Mm. Se hur det kan gå. Ja. Perfekt. Det ska bli roligt. Ska vi ta de där pippisarna? Ja, ska vi ta pippisarna? Jajamän. Så då släpper vi gå härifrån? Ja. Varsågod. Nu går vi bara in här från vägen en bit och sen följer vi det här. Mm. Surpartierna över mot myrorna. Ja, det blir inte så lätt skjutet här. Det är bra tätt här. Ja, måste jag ha lite utmaning i det hela. Ja. Det är lite prestige mellan Daniel och Peppe. Vi fick ju ingen förut med Daniels hund, som vi ska säga nu om det lyckas bättre med Peppes då. Och gör vi det så blir det väl lite liv ikväll sen. Jag ska inte säga någonting än eller nu. Nej. Här måste ju sitt fågel. Ja, absolut. Det ser ju så tjänligt ut. Känns som det. Hur gammal var du när du började jaga? Ja, om man har fått vara med, för jag var 4 när jag var med på älgpass första gången. Mm. Så sen har man väl följt med sedan dess. Mm. Farfar hade stövar och farsarna att älghundar, så de har ju varit med på det. Mm. Men det här är första träskällan som jag har. Mm. Så det är lite ny jakt för mig. Mm. Nu kommer han här igen. Nu har den älg i alla fall. Björn kanske. Hur mycket skott har du med dig? Ett. Så går vi hem. Hur länge har du haft det med dig? Det är ganska mörkt i hylsan. Vällagrat. Det är ingen text kvar på längre. Nej. Du är en entusiast, eller? Jag har bara ett utfall. Det är du som får sköta det här idag. Okej. Okay. Ja, jag har fickorna full. Fickorna full? Ja. Ja. Nu har jag hållit tummarna. Ja. Jag tycker det luktar tjäder, känner du det? Någonting är det som luktar. Det må lukta tjäder. Och fågel finns det i området. Det vet vi sedan förut. Frågan är bara var. För än så länge har hunden inte fått vittring av vare sig orre eller tjäder. Efter några timmars traskande i skogen behöver vi alla ta en välbehövlig paus för att ladda batterierna. Går vi med din hund sen då, Daniel? Ja, den verkar taggad. Kan det? Ja. Mm. Härligt. Tror det blir någon skillnad? Men vi märker någon skillnad i jaktsätt mellan hundarna? Det ena är ju en jakthund. Jag bara väntar på att det ska komma något sånt där. Det säger jag inget på heller. Var tyst det vart. Mm. Var det ingen kontra med? Man behöver inte säga så mycket. Nej, men rent generellt så måste man väl ändå säga att raserna har närmat sig varandra nu. Mm. Mot fure. Det var större skillnad förut eller? Ja. Dels som finspetsen har bättre mentalt idag än vad den har varit tidigare. Mm. Och de går ju faktiskt att använda och ha i en familj. Mm. De behöver inte stå i en hundgård. Nej. Men du, hur är humöret på din hund då? Det är inget fel på det. han kan vara lite het när man i de lägena när man skjuter fågeln. Okej. Okay. Ska gå fram till den. Okej. Okay. Men nej, annars är han hur god som helst. Det är väl bara Men om jag nu skjuter en fågel för andra, hur ska jag bära mig åt då? Ja, det är bara att
Visa direkt att det är du som bestämmer. Okej. Okay. Så går det nog bra. Ja, vi får se. Några kolbullar med lingonsylt och mjölk och en stunds vila vid elden räcker för att jaktsuget ska komma tillbaka. Och nu är det min tur att bestämma vart vi ska släppa hunden. Så där, nu ska vi in i det här området. Och här var vi på björnjakten och då var det precis fullt med storkädran här inne. Det var hela tiden och så växlade kedjor. Och sen till slut så hade vi en mård här uppe. Så att vi får säga, det var ju några veckor sedan så den kanske inte alls är här. Men jag tror det är stupsäkert. Härligt. Så där ja. Känning direkt. Bara frågan vilken art det blir först. Ja. Inget upptag ännu. Inte ett skall. Han har varit lös nu. Vad kan det vara, 10 sekunder? Ja, jag börjar tvivla på dina tips. Det kanske är så att Norrbottenspetsen är bättre ändå. Nu börjar han skälla precis nu. Jag skulle precis säga att det kändes väldigt bra här, för det är mycket mer bär i den här såten eller den här delen av skogen än det har varit innan. Samma sekund så börjar han skälla upp. Nu bara knatar det. Ja. Härligt, äntligen. Så där Daniel, vi ses vid toppen va? Det gör vi. Nu är det inte alls så långt kvar här. Det är ju att stå själv. Så jag har några granar där till höger. Som jag ska försöka gå och skydda dem upp och se. För att i övrigt så är det väldigt glest här så det gäller att vi är försiktiga. Nu är det häftigt nu. Nu ser jag Uro där borta. Där står hon själv. Känns i hela kroppen som att det ska vara en kedra eller en orre nu. Kikarna är till väldigt god hjälp nu, men inte ens det räcker. Det känns som att det är så himla lätt att det ska misslyckas. Det ska inte vara lätt heller. Men lite lättare än det här kommer vara. Jag måste lite närmare kolla. Den hörna precis här, bara framför mig, men Uro står förmodligen och skälla på en till. Oj, oj. Så precis här ovanför, men han står länge borta så det är förmodligen fler. Jag var livrädd att det var den, att vi hade förstört den. Fram till stenen där. Ska vi se. Risken är ju att jag skrämmer nu, men då ska jag försöka ta den. Ja! Åh, oh, äntligen! Oj, oj, oj. Jäklar vad skönt. Jäklar vad jag har smugit idag. Äntligen. Åh, oh, vad härligt. Nej, nu är det min tupp. Bort.
Husse varnade lite för att alltså hon skulle vara lite bytesmedveten, och det är han också. Nej! Vi får se hur det går, men ingen plåster ännu i alla fall. Det har en jättefint upp. Åh, vad roligt. Det är faktiskt den första tuppen jag skjuter för träskällare, så det var extra roligt. Jag skjuter kedjeformen. Men då har det varit på toppjakt. Det var härligt efter en sån, så mycket väntan och så mycket smygning. Vad duktig du var. Det frågar om man ska hålla fram handen och klappa om man eller inte. Inte skjutfingret i alla fall. Ja, vad duktig du var. Vad duktig du var. Nej, inte ta tuppen. Jag fick mat utan han lite med kängen först. Han var lite bytesmedveten, var han. Vi skulle ju träffas vid tuppen, var det inte det vi sa? Det ser det. Det ses vid tuppen. Jag tror vi har en som väntar på belöningen om man inte redan har fått den. Så. Var det han skulle få hjärtat, va? Ja, precis. Ska vi ta den och fixa det? Ja. Kan ge han både hjärta och lungor. Ja, det kommer här. Värdig dag, tror jag. Det här med hjärtat. Du får lite lever, det är väl okej, va? Ja. Försiktigt nu. Vad duktig du var. Det kändes väldigt roligt att det fanns fågel där jag trodde och att dagen slutade med en lyckad jakt. Så du har fiskat i Sibofjärden förut, ja? Ja, men det är länge sedan. Det är 6-7 år sedan. Och då fick vi bara småjadder nästan faktiskt. Men ganska mycket. Men du, Anders, vad vill du ha ut av dagen om du får drömma? Ja, jag har ett förnedrande lågt PB på gös. Alltså, jag har fått ganska många gös, men jag har aldrig fått någon över 2,8. Så en gös på 3 någonstans? Ja, en gös på 3, det skulle vara. Det låter inte mycket, men för mig är det mycket. Ja, då måste jag också få drömma. Ja. Och då skulle jag vilja ha en gädda. Min största gädda är 9,8 kilo. Ja, då slår jag dig där. Det gör jag. Mm. Ja, jag vill ju ha en över 10, det är min dröm. Ja. Men det kan ju vara för mycket hoppas. Men vi ska se vad Fredrik säger här nere. Jag tror att jag har större chans nästan på en gädda över 3 än en gädda över 10. Det tror jag med. Tjena Fredrik! Tjena William! Välkommen! Tack! Fan, du har riggat klart. Ja. Det är bara att hoppa bort. Ja, det ser bra ut. Tjena. Tjena. Anders. Ja, men då kör vi. Det är ingen håll på det här. Ja, nu. Ska de som sagt ta. Nu ska de upp. Nu ska de upp, ja. Ja, vad roligt. Bra väder också. Perfekt. Ja. Jag och Anders Härnestam från Weeping Willows har länge pratat om att åka ut och fiska gädda och gös ihop. När vi äntligen hittade en dag som passade oss båda så kom nästa fråga. Var? Efter ett samtal med fiskeguiden Fredrik föll valet på Sibbofjärden i Sörmland, där Fredrik har fått mycket och stor fisk. Vi har bestämt oss för att trolla, och när man trollar är det vanligt med många spön. För att få spridning på betena, alltså att få iväg några av dem från båten, använder man paravaner. Det är en uppfinning som gör att när man sätter ut dem i vattnet är konstruerade så att de automatiskt styr iväg från båten samtidigt som de tar med sig linan från spöet. Så, nu ska vi sätta ut 2 spön här på djuprigg. Och det är egentligen för att kunna fiska med mindre beten på relativt stora djup. Så att det består av själva riggen och sen då ett tungt blylod som man hissar ner i en stålvajer. På stålvajern sen sätter vi ut en linutlösare med en klämma. Så kommer linan på samma djup som blyt? Ja. Och så drar man då ner betet och fäster i klämman och hugger det så lossar det. Och så är fisken fri på linan. Och så drillar vi den och blir lyckliga för när det är en gädda över 10 kilo. Skönt. Och på djupriggarna så börjar vi med pluggar. Med som en wobbler utan traditionell sked. Som går väldigt oregelbundet i vattnet fram och tillbaka så här då. 2 spön ute och snart ett tredje. Det är bara en tidsfråga när det hugger nu.
Och Anders han vill ha gös och jag vill ha gädda. Och Anders sitter och kollar på ekolodet, massa stora bananer. Oj, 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 vad mycket stor fisk. Nej, men herregud. Mm. Överallt är de. Här kör vi ut en lite större plugg, lite mer färgglad. Och den där ser ut att ha blivit tuggad förut. Han har funkat någon gång tidigare. Han har funkat några gånger förut, ja. Men, ja, en klart ljusfärg som ska synas lite grann. Ja, precis. Men gösen har ju förmågan att hitta betesfisken även i vatten som du själv inte ser handen när du stoppar ner det. Nej, därav deras stora... Precis, ögon. Ögon. Ja. Nu jävlar sig. Ska vi dra ut ett sista spö här med en riktig gösklassiker som jag vet att vi hade viss lycka med i förra programmet. En stampjamper då. Den här ska gå på väldigt kort lina, precis i propellersprutet. Alldeles bakom båten. Precis, alldeles bakom båten då, så att den inte stör djupriggaren eller de andra grejerna. Då. Så den släpper vi ut på kort lina. Ja. Ska stå och studsa i motorsprutet. Och sen är alla fem spön ute. Sen är spöna ute, ja. Och nu är vi full gång. Nu fiskar vi. Ja, det här är den härliga stunden. Nu vet man att när som helst nu så kan det smälla. Ja, det är det som är spänningen just vid trolling, att det sitter och väntar på någonting. Och man väntar på något stort. Ja, man gör ju det. Ja, men trolling, det är rätt skönt fiske för att det är rätt stillsamt. Man sitter så här och väntar på något och sen så helt plötsligt så smäller det bara till. Mm. Det är från 0 till 100. Det var väldigt kort tid, men ibland är det från 0 till 0 när man har laxtrollat och det inte har hänt någonting på 70 timmar. Misströstande. Det är aktivt på ett annat sätt. Liksom. Mm. Ja, allt har sin poäng och skärm. Och idag vore skärmen om det huggen 12,2 och uppåt. Nej, jag nöjer mig med mindre faktiskt. Ja, du ska ju bara uppa ditt gösrekord. Ja, det är bara gösrekordet där som man vill putsa i alla fall. Hur ska vi säga här angående spön då? Vi har fem spön ute. Ja, jag hade först en tanke att man frågar Fredrik liksom, vilka är de gösbeten och vilka är mest sannolikt att man får gädda på. Så tar du gössektionen och spön? Och du tar gäddsektionen. Ja. Mm. Eller så tar vi bara den först i kvarnen som slår sig fram till spöet. Den som först grepp med två händer på spöet. Ja, först en nudda spö. Ja. Så man får sitta så här. Ja. Ja, nej, men faktum är att vi kan göra så att första fisken tar du. Okej. Okay. Mm. Och så byter vi. Ja, det är okej för mig. Ja. Vad generöst. Ja, du kör på det. Ja. Nu ska vi gissa, Anders. Vilket spö du hugger först på, vilken art det är som hugger och vilken vikt. Det är sådana roliga små lekar, men som inte har något att göra. Ja. Nu kan jag sno Fredriks typ. Nej, men jag folk emot strömmen här då. Det är otippat. Då tror jag på den djupriggen, en gös på 4,5. Då tar jag den paravanen. Ja. Och så säger jag gädda 6,8. Man måste sikta högt. Man måste sikta högt. Ja, det ser härligt ut på ekolodet nu. Mm. Mycket fina bågar och sen fina betesstim där uppe också. Vänta bara på att de ska röra sig lite mer upp på skärmen och visa att de är sugna på att skaffa käk. Mm, hugga våra wobblers. Precis. Men du, den här sjön, ni har hållit på här några år för att stärka fisket i den här sjön, eller hur? Ja, det är en sörmländsk pärla tycker vi, den här sjön då, som vi har lyckats förena vattenägarna då. De har gått samman nu då och upplåter fisket då mot fiskekort. Och sen har vi infört diverse olika regler då, som ska främja beståndet för att säkra upp det för framtiden. Då. För det har varit lite hårt fiskat här. Ja, det har varit. Tidigare så har man dessutom fiskat i mynningen med en stor fångstfälla på våren och tagit all fisk som ska upp i sjön och leka. Den har man då fångat i en stor fälla och så har man pumpat upp den med tankbil ifrån en bro och kört den till Frankrike. Det låter ju helt sjukt. Ja. Men nu i alla fall så har ni har skaffat massa regler, ordnat upp fisket och fiskevården här. Mm, så nu är det på gång att bli riktigt bra. Ja, de sista nätarenderna försvann för några år sedan. Då. Det var egentligen då vi fick den stora effekten. Mm. Gösbeståndet har nästan exploderat sedan man slutade att fiska med nät. Mm. Och sen har vi dessutom satt ut gös då. Det har blivit en riktigt stor fiskskör här nu. Det har det blivit. Ja, roligt.
Ska vi se om det är någon av dem behagar nappa på våra prylar här? Ja, vi hoppas på det. Vi får hoppas det. Där har vi hugg. Djuprigg. Det är din, Anders. Ja, vi behöver inte göra bra, Anders. Va? Och det är Fredriks tips som där hugger också. Ja. Fredrik hade... Nu ska vi se vad det är för något då. Ja, jag ska känna efter. Och det här kan vara... Fisk. Ja, det är fisk. Men jag känner inte att den dunkar liksom. Den, ingen som går och ruggar med huvudet eller någonting. Skönt, Anders. Nu... Ja, det där kändes jädda. Det kändes jädda? Den gick loss, tror jag. Gick det loss? Mm. Ja, det gick loss. Tappar den. Såg rätt så bra ut faktiskt, ska jag säga. Ja, och jag gav den inte slaklina. Nej, nej. Jag tog inte i... Nej, det lossnade bara. Ja. Och så är det ibland. Ja, det var nära. Ja. Men första hugget för dagen i alla fall. Nu är nästa din då, William. Ja, det är det ju. Vad synd. Jag tror det var en ganska stödig fisk. Ja, det kändes, du det kändes rätt stort. Jag såg också på hugget att det fläskade på bra i utläggen. Fan! Ja, det var nära. Ja, nära. Men det kändes bra. Den dunkade till två gånger sen var den sen var de borta. Den. Ja. Nej, men det är det var gös, det kände jag ju. Var det gös? Nej. Det var gädda. Jag vet inte. Det var lite svårt att säga faktiskt. Ja, men det var lite så här, jag har inte fått någon sån stor gös, men det kändes som en stor, ganska stor gädda faktiskt. Mm. Ja, men Fredrik typ trodde lite 10-1 där någonstans. 10-1 och 2. 10-1 give or take. 10-1 10 2. Nej, men du tar nästa du också. Nästa drillad och färdig inne. Okej, okay, det är otroligt generöst. Ja, jag vet inte, jag måste ha vaknat på helt fel sida då. Att tappa fisk är aldrig kul. Men erfarenheten säger att det kommer nya hugg. Det gäller att behålla hoppet. Där hugg, där hugg. Det är mitt första spö egentligen. Ja, du sa det. Jag tar chansen. Ja, ja, härligt Anders. Det där spöet som jag trodde du skulle hugga på. Ja, du hade fick rätt där. Vad skönt. Hur känns det? Det känns bra. Det känns tungt? Ja, det känns riktigt tungt faktiskt. Oj, ja, jag ser det. Oj, ja, ja det är... Ja, inte så lite. Nej. Vad säger du, Fredrik? 4-5 kilo. Ja, det är det nog. Bra jobbat, Anders. Den är inte så liten den där. Nej. Nu har ni inte gjort någonting på länge faktiskt. Nej, vi ska se. Nu kommer den här. Ja, den är inte så dålig. 3 kilos. Mm. A pike. Ja, men den var fin. En bra start. Ja. En bra start. Oj, den är fet. Ja. Där kom han, ja. Snyggt, Fredrik. Åh. Snyggt. Vad väger den här, tror vi? Vad gissar du, Anders? Ja, den klassisk 3,5. Drygt 4 kilo, skulle jag vilja säga. Ja, en hyfsad 4. Ja, det. Ja, vacker fisk. Ja. Så, nu får den simma tillbaka. Ja. Nu får simma hem, ja. Ja, ja, skönt. Ja. Nollan är spräckt. Då var vi där. Ja, då är det din nästa, då. Äntligen. Jag är glad att du tog den där. Ja. För nästa blir nämligen mycket större. Jaha. Vi ska se här. Vi är helt chockade här. Helt plötsligt ser vi bara att det är böj på ett spö. Men det kan vara så att det är fisk faktiskt det här. Här kommer något. Är det där? Vill du vinna en kylsval eller en frys så ska du svara rätt på den här frågan. Vilken hund anses lämplig för fågeljakt? Labrador, tax eller greyhound? Tror du att det är labrador så ringer du 099 305 11. Tror du att det är tax ringer du 099 305 12. Och tror du att det är greyhound så ringer du 099 305 13. Skönt det där, då fick jag Anders
En fin gädda som startade. Han tappade den först, tyvärr, som också var rätt fin. Kanske till och med större, det vet vi inte. Den var kanske dubbelt så stor. Vi får aldrig veta säkert, men den kan ha varit där. Den kändes större. Men sen en 4-plussare, skönt, då är vi igång. Och det var på spöet som jag först gissade att jag skulle hugga på. Jag är väldigt glad för det. Ska vi understryka det? Ska vi ta det en gång till? Kan vi säga det? Det var alltså på spöet som William trodde på mest. Det var alltså spöet som William trodde på mest som gäddan högg på och togs på. Vänta, så han fick rätt. Jag hade fel. Ja, det är härligt. De få gånger i livet man får rätt så vill man verkligen trycka på det. Då vill man ha det när det gäller fiske. Ja, det är då man vill ha det. Ja. Annars har man ju aldrig rätt i alla fall. Nej. Fiskare är normalt miljömedvetna människor eftersom de vistas oftare än andra i naturen och därför uppmärksammar när saker förändras till det sämre. Anders har tillsammans med medlemmar ur flera andra stora svenska band gått samman och gett ut en skiva med titeln Ge fan i våra vatten, där behållningen går till fiskevård. Ett unikt projekt som hittills har inbringat ett sexsiffrigt belopp. Och det har varit rätt mycket uppmärksamhet också, måste man säga. Det här ge fan i våra vatten. Ja, över förväntan faktiskt. Det var jättekul att när vi var på pressdagen, vi trodde att det kom väl några få journalister. Det var ju proppfullt. Mm. Sen skivan har sålt på bra också. Så att det... Men allt det gör ni för att ni i grund och botten så är ni fiskare. Och när ni är fiskare och är ni ute i naturen och ser saker som ni inte tycker är så bra som händer. Och... Ja, men det blir ju så när man är ute. När man fiskar eller när man gör sådana saker, då ser man, om man gjort ett slag, då ser man ju försämringar och man blir upprörd över idiotin. Ja, men för tänk, alla som inte fiskar, de känner ju inte, eller de tänker inte på allt det här negativa som har hänt och händer. Nej, de ser det inte. Nej. För att, ja, men de gånger de reagerar kanske då, eller om man inte fiskar eller jagar eller vad man gör, så är det ju mer att fan, jag kan inte bada, det är en massa alger. Det är en sak, Östersjön, det är ett jättekomplext och stort, svårt problem. Eller ja, nu dör sälarna, eller nu blir torsken jättedyr att handla. Mm, då ser vanliga folk det, som inte är ute så mycket i naturen. Men vi ser ju... Ja, men man ser det på ett annat sätt. Speciellt om det är vatten man har fiskat i, så har man sett att det försämrar. Eller man ser en sån här total idioti, att en jättefin å någonstans i Jämtland. Helt plötsligt ska de bygga ett minikraftverk där. Det finns liksom ingenting, finns inga sådana orörda vatten kvar, och det kommer inte ge några pengar, utan de får subventioner för att förstöra naturen. Det är, ja, det är helt barockt. Ja, det är, man blir helt matt ibland. Ja, men i alla fall att man försöker få folk att uppmärksamma vissa saker liksom, som man upprörs över. Vi får väl se om det har gett en effekt i den här sjön idag. Ja. Nu har Fredrik lagt ut drivankar här, så vi ska få ner farten när vi går med vinden. Och så för att få båten, som Fredrik också tycker, att gå lite stabilare då. Så ett drivankar på varje sida. Så får vi ner farten till kanske 1,5 knop, som är lagom. Vi åkte ju, har ju åkt ungefär 2 knop tidigare, strax över, och det är lite snabbt. Men nu får vi ner farten och så går vi med vinden här, så sänker vi hastigheten och så får vi se. Då blir det gös. Nu tror jag Anders på gös. Du hugger den här fisken, då har vi jobb. Ja, den där tjocka bågen, den skulle man vilja på sätt viktklass av 10 plus måste det vara. Den var ju enorm. Den låg ju bara som en fet liten falukorv, halv falukorvsring mitt på lodet. Ja, den var enorm. Ja, tiden börjar rinna ut. Vi har fått en fin idag, strax över 4 som Anders tog. Anders tappade en, men som sagt, det är lite tid kvar att spela på. Annars är det en sån där dag som man har haft det skönt, man har haft det bra. Fisket har varit, vi har fått fisk, men man är inte nöjd. Man vill ha mera. Men vi får se, som sagt, lite tid att spela på än. Lite tid att spela på än. Äntligen!
Äntligen. Vart hände? Tappade den? Du måste ha en låt slinga. Nej. Nej. Det högg på djupriggen i elfte timmen. Men jag tappade den. Den var inte där helt enkelt. Den lossnade nästan på en gång faktiskt. För så fort jag lyfte spöt så var det ingen motstånd. Åh! Oh. Och den var grymt stor också. Ja, det där är så typiskt. Här har man åkt och längtat nästan hela dagen efter ett hugg. Ett sista avslutande härligt hugg och få se en fin gädda. Och så hugger du. Men du lossnar den. Två tappar idag, Anders. Ja. Det är skämsigt. Det kanske var begynnelsen på en ny huggperiod där. Solen står lågt och vackert och fisken börjar ta. Den är på gång helt enkelt. Jag känner på mig. Ett till hugg hinner vi med. Innan dagen är slut. Är det något på? Jag tror det. Har du gått i botten eller Nej, hugg? Jag tror det är fisk. Det är fisk på jag den. Kanske, jag vet inte. Ja. Vi ska se här. Vi är helt chockade här. Helt plötsligt ser vi bara att det är böj på ett spö. Men det kan vara så att det är fisk faktiskt det här. Om du drar lite däråt, William. Mm. Så här kommer något. Vad är det för något? Upp i ytan här. Är det gädda? Ja, det är gädda. Den är större än den innan i alla fall. Ja, i alla fall något större. Kommer jag då? Ja, det är något kilo. Ja. Eller två. Två och ett halvt. Ja. Duktig du är, va? Ja, visst är en duktig kille. Men den smög sig som på. Ja, den var lite förvirrande, va? Ja. Ja. Mm. Den där är ju större än två. Den är ju tre. Två och ett halvt, tre i alla fall, kanske. Ja, den var rätt fin, va? Tar den här. Ja, den var inte så illa. Kolla, en grön krokodil från den sörmländska sjön. Ja, men härligt. Och den var så mystisk. Fredrik pekade på att det är något på där, va? Och jag sprang bort och kollade. Ja, kanske. Jo, men det var det. Och den här var det som satt på. Han var arg, va? Mm. Ja. Han bet så det förslog. Nu är det alltså två på rödvitt. Den rödvita som firar triumfer igen. En frenzy. Mm. Egentligen en klassisk gösfärg. Det är det, ja. Då är det så illa så att Fredrik börjar ta upp grejerna, för nu är den här dagen minuter ifrån att vara slut, tyvärr. Ja. Så illa är det, Anders. Ja, det blir inte bättre än så här då. Nej, vi får väl åka tillbaka ut någon annan gång. Ja. Och fiska lite mer, tycker jag. Och se om vi lyckas ta fler gäddor, kanske ännu större. Och du vill ju ha din gösbubbe. Ja, någon gång vill jag ha en. Mitt patetiska gösrekord måste ju putsas. Det är faktiskt, det är mitt sämsta. Min sämsta fisk utav de här vanliga. Det är som man skäms att säga det, att man inte har fått en gös över 3 kilo. Men du måste ha något kvar att kämpa. Jo, man måste alltid ha nya mål. Så vi återkommer. We'll be back. Back. I Jakt och fiske nästa vecka tar sig Ola fågelvägen upp i fjällen där han jagar ripa med stående fågelhund. Och Magdalena Forsberg tar sig en närmare titt på den stående fågelhunden. Och William tar sig till den lilla fjällsjön Skäblijaure där han blir mycket överraskad när han får se storleken på sjöns öringar. Alltså det här är inte fjällöring. Det är någon som har satt i dem här, tror jag.